Hallå grävlingen. Hallå. Nej, men vad fan? Oj, oh, jävlar. Finns det något så här? Finns det inte några skrönor om att man ska passa sig för grävlingar? För att när de biter så de slutar inte bita förrän de hör ben knäckas. Är det inte så? Någon som skröna. Det är därför man ska ha ägg i stövlarna. Jag har inte ägg i stövlarna idag. Apropå inte grävlingar, elbilar. Är det inte så att elbilar är mer eller mindre likadana? De har ett stort batteri på 75 kWh, de har en pekskärm och de går ungefär 40 mil på el. Det kan ju bli lite tröttsamt och konformism. Alla behöver inte göra samma sak liksom. Därför är det så kul. Det här kan vara faktiskt bland det konstigaste jag har kört på väldigt, väldigt länge. Fin va? Detta är Microlino, en liten elbil, eller faktiskt en motorcykel man får köra på B-kort från Schweiz. Och då den saknar regelrätta dörrar har den ett gulligt partytrick. Man hoppar nämligen in genom fronten. Priset är högt. Minsta batteriet kostar 269 900 kronor. Och ska du ha det största, ja då är det över 300 000 spänn. Det är ju såklart tveklöst väldigt mycket pengar. Men det är väl liksom priset man får betala då om man ska ha produktion i Italien och inte i Kina. Då blir det dyrare. Och man ska också säga att det är ju en väldigt småskalig bil såklart. Det tillverkas inte särskilt många sådana här per år. Man undrar hur många som kommer säljas i Sverige. Jag chansar på 50 per år kanske, om ens det är. Jag vet inte. En liten tröst för det höga priset är att man får köra i bussfil, för det är ju faktiskt en motorcykel. Men med det sagt ska man dock säga att det rör sig bara om ett dussin gator i hela Sverige, så det är inte många. Men däremot så slipper man ju trängselskatt i städer och broar där det finns. Liksom det minsta fåfäng som jag är, säkert du som tittar på det här också, försök inte säga något annat, så är det här, hallå, tjena, så är det här en bil att trivas i, för att jag menar, folk är inte arga. Den ger mycket uppmärksamhet var man än åker, utan folk blir glada såklart. Och du som kan din bilhistoria vet ju att det här är ju, de har ju snott konceptet av BMW Isetta, eller hur? Jag tycker den passar väldigt bra i blått och vitt. Det känns lite som att de har snott färgkoderna från SL liksom. Jag tror att, vem vet, kanske man kan extra knäcka som SL-buss med den här liksom. Vår ersättningsbuss till Fisksätra centrum. Varsågod, ersättningsbuss. Det är bara att kliva på här. Det är bara att ta, eller? Ja, det är bara kom här. Kom. Okay. Tyvärr så vill de inte åka buss om man erbjuder det. Men det är samma färger, det är samma färger där. Får man nästan liksom plikttroget gå igenom interiören. Det är ju väldigt enkelt. Vanlig nyckel såklart. Såklart, men det är det i alla fall. Man vrider om där. Kan man faktiskt få iväg... Oj. Man kan faktiskt köra iväg innan alla skärmar och sånt har startat här. Man vrider om där så. Oj, vanlig krycka, handbroms för övrigt. Nej, det händer ingenting där. Nu kan det rulla. Enkel liten pekskärm där. Man ser bara procenten, man ser inte räckvidden. Men ja, det var ju lite konstigt kanske. Och en liten pekskärm. Har du sett en mindre skärm? Jag vet inte vart de har köpt in den här från, men den är väldigt gullig i alla fall. Lite Apple-inspirerade ikoner med, ja, det finns värme och defroster och man kan öppna bagageluckan där. Klick. Ja, det är väl det i princip. Sen är det inte mycket mer, sen är det bara köra. Jo, lite finurliga fack också. Där sätter man sin telefon. Och betalar man extra så ser det lite dyrare ut. Ser bland, det här låtsas Alcantara, eller det är väl Alcantara kanske, jag vet inte. Så får man det. Men man får också den här ljudsystemet. Sound system. Microlino står det på den. Ja, eller så går man på Biltema och köper en egen. Jag vet inte. Så är det. Thank you.
Det man slås av direkt vid mikrolinen, det är det här. Det är som... Sen ska man ju inte sticka under stol med att den är ju låtig och lever om något så fruktansvärt. Gud, jag måste lära mig köra saktare. Nu ska jag köra saktare. Så. Det låter ju och lever om något fruktansvärt. Dels, alltså... Fläkten låter. Slå av den. Den här motorn, va? Då kör jag i 30 km i timmen. Och det enda jag kan tänka på är ljudet från den här. Den är arg som ett bi, hur man än kör. Släpper jag gasen? Den är helt ättrig liksom. Det förvånar mig lite grann. Jag trodde faktiskt att den skulle vara betydligt tystare. Jag tror nästan, alltså ska jag vara krass, det är nästan så att skulle man stoppa in en bensinmotor i den här så skulle den gå tystare. Det är någonting med den här elmotorn som att den låter ju fruktansvärt. Och det kanske inte känns riktigt, riktigt premium, va? Eller hur? Man tror ju knappt att det är sant liksom. Men trots att det här är en lätt motorcykel, en fyrhjuling kan man väl kalla det, va? Inte en bil, så får man köra 90 km i timmen med den. Nu kör jag 85, 6, 7 här. Ja, jag maxar nästan, vet du. Nu är jag fullt 90. Till dess försvar, alltså. Jag trodde att det skulle vara mycket, mycket värre. Att det skulle kännas jätteobehagligt. Men det känns ändå bra, ska jag säga. Bortsett från när man kommer till en ojämnhet och ska köra över en sån och så. Kanske man spänner upp sig lite grann innan, va? Det här råkar ju vara en av liksom årets varmaste dagar. Hur löser man det? Ja, antingen öppnar man så. Låter det ännu mer här inne. Kupén. Man kan faktiskt öppna takluckan. Oj, jävlar. Nej, okej. Okay. Ja, kan man göra. Som på fläkten. Den låter ju också ganska mycket. Helt klart. Det som är lite problem med den här. Alltså det här är en dyr produkt ändå. Kring 280 000. Man kan ju få det för 300 000 spänn liksom. Då förväntar man väl sig ändå en AC. En aircondition. Bara någon liten grej som kan kyla kupén. Den kan värma kupén. Det behövs inte idag, vill jag meddela. Jag hade gärna sett att den kunde kyla kupén. Men ja, skitsamma för oss svenskar då. Det kanske inte spelar någon roll. Det är inte ett jätteproblem att det är varmt i bilen. För att oftast är det kallt i det här landet. Men var kommer folk köpa den här? Vart kommer den liksom merparten säljas? Ja, det är väl nere i Frankrike eller i Italien kanske. Schweiz eller någonting. Alltså, tänk att ha den här på Riviera. Skulle ju passa hur bra som helst. Supergullig. Men där tror jag nog kunderna definitivt vill ha AC. När det är 38 grader i skuggan ute. Ja, det har jag gärna sett. Lite för varmt för den här bilen. Så här, hänga med trafikrytmen för övrigt. Det är verkligen inget problem. Den går 5 sekunder tar det drygt. Från 0 till 50. Så den är ju inte snabb för 5 öre. Men samtidigt är tillräckligt pigg för att... Ja, men man känner sig aldrig otrygg att den går för sakta, liksom, att man inte hänger med. Men så här, just som koncept, det här kan jag verkligen uppskatta. Sympatiskt ju. Behöver vi alla åka runt i en Tesla Model Y med 80 kWh batteri som bottenplatta? Eller en Polestar, eller en Xpeng, eller en BMW? Nej, det är klart att vi inte behöver det. Det är helt meningslöst. 9 fall av 10 räcker ju den här storleken. Du har ett litet bagageutrymme, du kan kasta dina... Du har varit i slaktan, du har varit i fiskhandlan, du har gjort dina dagliga bestyr. Det funkar hur bra som helst, men problemet är bara att just som elbil så fallerar den ju lite grann. Skulle du sätta dig och köra från Malmö upp till Jönköping och tillbaka, då skulle du ha problem för att den laddar ju nu så fruktansvärt sakta den här bilen. Det är inte klokt, den är inte gjord för det. Den laddar med 2 kilowatt på sån här hemmaladdning, va? Och har du en elbil så vet du att din elbil där hemma laddar förmodligen med 11 kilowatt. Och det är ju väldigt stor skillnad. Till dess försvar kan man säga att den här bilen har ju ett jättelitet batteri. Det här är mittemellan batteriet. Den är på 10 kilowattimmar. Så det finns ju liksom laddhybrider som har större batterier. Och den drar verkligen inte mycket el. Jag har inte sett det nu, men man märker det liksom. Den väger inte så mycket heller liksom. Men har den då snabbladdning? Nej. Det har den inte, så att om du skulle tömma det batteriet så skulle det ta ungefär 4 timmar att fylla det igen.
det säger sig självt, det går inte att ta den på en lång tur, utan det här är en pendlarbil och då känns ju prislappen väldigt, väldigt hög, eller hur? Nu är det igång så. Det är inte mer än så. Nej, okej. Vad så var växeln bak? Elbilar, alltså Model Y, den är ju dyr den också, eller hur? Även fast det är Sveriges mest sålda bil. Ja. Allt handlar ju om värdeminskning. Vad tror du värdeminskningen på den här liksom tjutande fyrhjulingen här? Nej, jag tror att den är ganska begränsad. För att den här typen av entusiast och hobbyfordon har en fanbase. Ja, de har en liten grupp som gillar den. Och det är ett faktum att det kommer ju inte säljas så många nya sådana här. Så att jag tror att den här bilen kommer att kunna säljas på begagnat. Det kommer stå sig. Ja, det tror jag. Du kan jämföra med motorbåtar, motorcyklar eller med husbilar för den som kollar på vad husbilar kostar begagnade. Ja. Oerhört mycket. Ja. Eller titta på till exempel Toyota Aygus Aston Martin versionen. Signet, ja. Det kostar ju en vansinnig massa ny och då kan man tycka, ja men vem fan betalar så mycket för en liten Toyota? Men några gjorde det. Ytterså. Och det finns fortfarande lika många som betalar. Det är oerhört bra annat, så är det. Ja, okay. Och därför tror jag också att den här kommer att stå sig. För att det kommer inte finnas så många ute på byggmarknaden. Och det finns ändå människor som vill ha en liten sötig cigarett. Ja, det talar för dem. Talar för.